Let's go. Jag heter Lisa Nordén och jag är triatlet och cyklist i Team Hiker. Jag har hållit på med triathlon sedan 2003 när jag körde mitt första junior-VM på Nya Zeeland. Idag bor jag i Kallhäll strax norr om Stockholm och jobbar med att simma, cykla och springa till vardags. Jag gillar triathlon mycket på grund av dynamiken i sporten. Att man får variera sin arbetsdag ganska mycket. Men jag tror framför allt så är det balansen mellan utmaning av pannbenet och att det är en ganska tuff sport. Med att jag personligen utmanar sig att hela tiden försöka hitta sätt att bli bättre på, ett sätt att fortsätta utvecklas. Och det är ganska fascinerande att som 36-åring fortsätta sätta PB:n och bli bättre på saker. Och jag tror att jag kommer hålla på med den här sporten till jag har nått det taket när jag känner att jag kan inte bli bättre längre. Utan nu har jag nått min maxkapacitet. Fram till jag är där så kommer jag göra allt vad jag kan för att utforska hur långt jag kan ta kroppen och vad det där maxtaket finns någonstans. Jag valde väl egentligen inte triathlon utan triathlon valde mig får man väl säga. Jag var egentligen hästtjej från början. Ända sedan jag var 5 till jag var 18, alltså hela gymnasietiden, så höll jag på med hästar och spenderade all tid jag hade i stallet. Jag var nere i Flyinge på deras hästcentra och jobbade som hästskötare och bridare på sommarloven och ville verkligen försöka ta mig så långt jag bara kunde inom ridsporten. Tyvärr så var jag uppvuxen med en ensamstående mamma som är barnmorska, så det fanns inte oändliga ekonomiska resurser. Och det var ganska ofta som jag kände att man kanske inte riktigt nådde dit man ville just för grund av att det fanns hinder ekonomiskt på vägen och att man inte heter av Silverstjärna i efternamn eller något annat som kan vara en liten fördel i bedömningssporter. Lite tur i oturen då med den här mamman som är en ganska tuff mamma som går lite sina egna vägar och som alltid har försökt baka in det i mig att det finns inga gränser på vart man vill och vad man kan göra utan det finns gränser i vad du är villig att göra för att nå dit du vill komma. Och så länge du är beredd att göra jobbet så kan du ta det hur långt du vill. Men det är aldrig gratis och det är aldrig enkelt utan du måste vara beredd att göra allt det där tuffa på vägen dit. Och jag tror stallet var en väldigt bra skola där man lärde sig att för att komma dit där man har kul så är det ganska mycket jobbigt jobb på vägen. Men det är just det jobbet som gör att man njuter av de där härliga roliga bitarna när man verkligen är det här glassiga hästtjejslivet som man egentligen drömmer om. Men just då den här mamman, när hon fyllde 40, så hade hon en dröm om att cykla till Italien. Och ha ett litet sista äventyr med dottern som höll på att bli vuxen, skulle börja gymnasiet. Och kanske inte riktigt liksom kunna ha den här relationen längre när man då liksom börjar bli tråkig och ska plugga och sen börja på universitet och sådär. Så att vi gav oss av på ett jättestort, för oss då, äventyr. Det var sommaren år 2000, det var helt för mobiltelefoner, Google Maps och allt vad det heter. Så att vi köpte riktiga papperskartor från bokhandeln och ritade med hjälp av linjal och blyertspenna vägen ner då till Italien. Och sen tog vi våra ganska nyköpta landsvägscyklar, storlek Herr Extra Large, en Crescent och en Peugeot. Utan att kunna byta en punka och gav oss ner då på den här resan genom Europa. Och det var den här resan som jag dels då blev lite mer cyklist från att inte haft någon bakgrund inom cykel eller löpning eller någon annan sport överhuvudtaget. Och dels såklart lärde känna min mamma extremt mycket bättre och på ett helt annat sätt än vad jag gjort tidigare i livet. Efter den här resan när vi kom tillbaka till Kristianstad så fanns det en annonstavla som jag brukade cykla förbi på vägen till stallet om en prova på triathlon motionsklass. Och det var väl där lite, tack vare Italienresan, jag tyckte att jag var ganska bra på att cykla, som har cyklat hela sommaren. Och det där med triathlon kan inte vara så svårt. Simma har man gjort i skolan, cykla kan jag ju och springa kan ju alla, så hur svårt kan det vara? Och det var ganska svårt, men det var också jättekul och det var någonting som jag kände att jag fick lite mer ut av mitt pannben och vinnarskalle än vad jag kanske fick i hästsporten alltid. Och när min häst sen sommaren därefter var skadad och stod med boxvila med kotledsinflammation så
så hade jag plötsligt väldigt mycket mer tid för mina händer, där jag kunde göra något väldigt mycket mer spännande med tiden än att vänta på att min häst skulle läka. Så jag började en crawlskola i den lokala triathlonklubben och gick med i den lokala cykelklubben. Och året efter det så var jag sexa, tror jag, på junior tempo SM i cykel, och jag vann juniorklassen på SM i triathlon. En stor falukorv då uppe i Säter gick första SM:et. Och då kände den där liksom sportfånen som gillade att vinna saker att det här var ju också fantastiskt kul. Och framförallt väldigt mycket lättare än den här ganska komplicerade ekonomiskt beroende hästsporten. För i triathlon så fick jag ut precis det som jag satte in. Och jag visste att jag var beredd att sätta in ganska mycket på det här kontot. Och då började det växa liksom en dröm och en fråga på hur mycket man någon gång skulle kunna ta ut. När jag började med triathlon så var den ju en väldigt analog sport, precis som väldigt många sporter. Man hade en Timex sportklocka som hade lap times, så man kunde få ut sina splittider när man sprang löpintervaller. Man hade en cykeldator som egentligen var en magnet som satt på ekrarna. Där man, när man då skulle installera den här, fick mäta upp en sträcka på vardagsrumsgolvet med tejp och sen då rulla hjulet och mäta då hur många varv det här hjulet rullade. Och då kunde man då få ut tid och hastighet när man cyklade, vilket var väldigt high-tech. Sen har jag varit med på resan när vi har utvecklats till att vi har fått GPS-klockor. Från början så satt det i ett stort armband på armen som man då gick ut på gårdsplanen 5-10 minuter innan man skulle springa för att få GPS-signaler. Därifrån så fanns det någon fotpodd man satte på skon som vägde som en ganska stor mobiltelefon. Så man fick hålla på och byta fot för att inte bli löpskadad eller lämna sitt löpsteg. På cykeln så hade man inte så mycket med att jobba med en hastighet och tid. Och samma på löpningen då, där man faktiskt fick sträcka också då med hjälp av GPSen. Därifrån så har vi kommit in i en helt annan värld när man nu mäter watt och kraftutveckling. Någonting som också börjat med numera i skidor, rodd och på andra sätt där man faktiskt då mäter den faktiska kraften som man sätter ner i pedalen. Och då har man väldigt mycket spetsigare hjälpmedel där man verkligen kan få hjälp då i träning och analyser på hur hårt man går och hur mycket bättre eller sämre man blir relativt någonting då. Och man kan även använda den här datan på ett annat sätt genom den digitala tekniken som har utvecklats då genom träningsplattformar. Jag reggar mitt pass i min GPS-klocka och så fort jag har tryckt stop and save på klockan så laddas den upp på min träningsplattform. Och min tränare i Tyskland får en då notifikation pling på att Lisa har gjort sitt träningspass. Och så kan han då gå in och titta på mina wattdata och kadenssiffror, min puls, tid, hastighet, allt nu vad som kan då vara intressant för det här passet. Så träningen har utvecklats ganska mycket också då, just beroende på den digitaliserade utvecklingen. När jag började träna så hade jag en tränare i Australien och han var med oss i princip hela tiden på varje pass och översåg väldigt mycket tekniskt då också, vilket var en väldigt stor fördel för mig som var ganska rå och obakad i sporten triathlon. Men också när man då fick prata om intensitet på ett annat sätt. För då mätte vi intensitet med easy, medium, medium plus, hard, eyeballs out, tror jag var skalan vi jobbade med. Men man hade liksom inga mer hjälpmedel som man vet att ah, men 230 watt i min låga tröskel och där producerar så här mycket laktat, utan det var mer en sån känsla i sporten. Och det är inte dumt och det är något som man inte får glömma bort. Men det gör att jag idag kan jobba på ett annat sätt med tränare och då liksom träna med en tränare som är längre bort, där man genom att dela videofilmer på löpteknik, genom att dela då träningsdata via någon elektronisk plattform. Och det har också gjort att man då kan börja faktiskt att träna och tävla med varandra elektroniskt också. Så genom digitaliseringen så har vi fått en helt ny plattform att kunna träna och tävla på. Det finns flera olika stycken, en ganska vanlig heter Swift och den började jag träna på för 3 år sedan ungefär. Och då var det mer liksom en hype att man kunde få långpassen lite mer spännande när man satt och körde innecykel på vintrarna. För de har byggt upp en digital värld, lite som ett tv-spel där man har sin avatar som man då cyklar runt med. Så att det blir ju klart mer underhållande att sitta och kolla in i en vit vägg när man cyklar med någon hårdrocksmusik på sin bergspringare som står bredvid.
Sen då, för då använder man en så kallad smart trainer som man kopplar sin cykel på. Smart trainern mäter hur mycket watt, alltså hur mycket kraft som jag producerar. Och jag får i programmet då mata in hur mycket jag väger. Och då kan datorn då med hjälp av lite algoritmer räkna ut hur fort jag skulle cykla i realtid. När jag vet min vikt, min längd och hur mycket kraft jag producerar och vilken kadens jag har på pedalerna. De har också lagt in algoritmer för att man skulle cykla bakom någon och få lite vindmotstånd. Så blir det ju lättare och man behöver mindre kraft för att köra i samma hastighet. Och från en träningsplattform så har det utvecklats till en tävlingsplattform. Där man dels då kan hålla stora cykelpass. Så jag skulle kunna cykla med stora cyklister som sitter i England eller USA eller i Sydafrika. Och tillsammans med mina lagkompisar då kör långpass som de öppnar upp då att vi kan vara med på. Eller att jag då som jag gjort under våren kört mot mina triathlon-kompisar eller andra proffs runt om som också tävlar i triathlon. Så har vi mötts, istället för att mötas i verkligheten på stora tävlingar, så har vi då mötts på onsdagskvällar på Swift och kört lite olika banor med då en produktion, en livesändning och kommentatorer som då sänder hela loppet. Så det har ju då i coronatider fått en jätteutveckling där det finns ett behov av andra typer av tävlingar. Och i takt med det då utvecklats så att allt fler sådana här smarta trainers går att koppla upp mot den här plattformen. Och plattformen utvecklar sina algoritmer och sina sätt då att kunna interagera med sina cyklister på. Så ofta så kör vi med en Skype eller en Zoom-kamera som de då kopplar in så att de kan se cyklisten i verkligheten som sitter och svettas hemma i sitt vardagsrum. Och så kan man se de olika cyklisterna som sitter och kör mot varandra. Samtidigt som man har då avataren på tv-skärmen och allas wattdata, vilket kan vara jätteintressant att se. För då får man ju då kraft som man mäter i watt, man får puls och kadens. Så då kan man ju, även om man inte kan se ansiktsuttrycken på de andra avatarerna, så kan man få en känsla när man ser pulsen stiga på sina medtävlande på hur hårt den verkligen går. Så att tävla virtuellt har varit förvånansvärt likt att tävla som i verkligheten. Och det har varit ett jättespännande sätt att kunna liksom aktivera sina tävlingsinstinkter på och få ut lite av den här frustrationen att man inte kan tävla i verkligheten. Samtidigt som man upptäckt att det är ganska annorlunda och det är lite andra typer av resultatlistor än vad man kanske hade sett om loppet varit i verkligheten. Ett problem är ju att sådana här wattmätare och smart trainers, de är gjorda för att vara ett redskap i träning. Så om jag har en wattmätare på min cykel som jag cyklar på varje pass och på tävling, så får jag då väldigt bra mått på vad jag kan hålla för kraft på tävling och på träning och kunna då veta ungefär hur hårt jag kan gå. Men min wattmätare är inte gjord att jämföras med till exempel Kalles eller Henriks wattmätare. Så även om man har samma märke och ännu mer om man har olika märken så kan de diffa ganska mycket på vad de visar. Och sen är vi ju ett gäng tävlingscyklister, vi är idrottare ute i fingertopparna där alla vill vinna. Vi har ju haft ett stort problem med doping i idrotten tidigare. Och här är det då ganska lätt att manipulera lite siffror för att kunna köra lite bättre. Och det gör att det är ganska svårt att veta om man kan lita på sina medtävlarens resultat. När man ser någon som kör lite bättre än vad man tycker att de kanske har gjort i verkliga livet. Eller så har de tränat väldigt bra under vintern och är i väldigt bra form. Men det finns det där lilla fröet där man inte riktigt tror på allt eller man inte riktigt vet. Vilket gör att det finns en längtan efter att kanske komma ut och tävla på verkligheten när det inte gör så stora skillnader som det gör när man då ska mäta allting och omvandla det genom algoritmer till fart i en dator. Så jag började tävla virtuellt under våren, mycket för att hitta något annat att göra vad vi inte kan tävla i verkligheten ute i livet på grund av corona och reserestriktioner och restriktioner på många människor man kan vara tillsammans. Jag blev inbjuden till ett Swift Race som är då för professionella triatleter som tävlar antingen i VM-serien eller på stora Ironman-tävlingar. Och då sitter jag helt enkelt uppe i mitt cykelrum som ligger bredvid sovrummet på andra våningen. Där jag har min Apple TV och min smart trainer uppkopplat. Jag har mina fläktar, jag har öppna fönster för att få ner temperaturen så mycket som möjligt. Och jag har även haft hjälp av Kalle flera gånger för att då få mer vätska, få mer sporttryck, få någon kall handduk för att kyla ner sig eller för att helt enkelt bara hålla koll på elektroniken om det är någonting som inte funkar längs med vägen, vilket har varit ganska ofta något litet problem som man behöver lösa.
Och när man är klar så går man ner i köket, lagar lite mat, dricker ett glas vin och lägger sig på sin soffa. Vilket också är ganska bekvämt istället för att packa ner cykeln i någon väska och dra till en flygplats och börja jobba sig hemåt om man varit borta på en ort längre bort för att tävla. Så det intressanta med den här typen av tävlingar och den här våren som det har varit då, det är att det handlar ju väldigt mycket om data som man mäter mot varandra. Traditionellt så är man lite hemlighetsfull med sin data. Jag skulle inte kanske lägga ut exakt hur många watt jag körde på cykel-SM förra året. Eller vad jag kör mina maxintervaller på hemmaplan. För det är lite en sån här arbetshemlighet som man inte vill släppa ut. Precis lika lite som man släpper på sina favoritpass eller de där passen som man tycker gör det där lilla extra för formen. Men när man kör de här watt- eller Swift-tävlingarna då, som bygger på watt, så har de också en resultatlista som visar då hur många watt du har kört i snitt. Den normaliserade watten som tar bort lite av de här accelerationerna och om man skulle frigöra någonting. Den visar också ditt bästa 20, 10, 5 och 1 minut under tävlingen, vilket är jättespännande att se. Och då rankar dig på en lista i världen mot andras 20 minuter eller 10 minuter eller 5 minuter. Så när man kör en tävling så kan man då ladda ner den här resultatlistan och få ut extremt mycket data från sina konkurrenter. Något som man aldrig hade fått om man hade tävlat ute i verkliga livet. Det som har varit jättespännande då med så som de har jobbat med den här plattformen, det är att de har gjort fantastiska sändningar av det. Där man då kopplar ihop oss med hjälp av Zoom och Skype i bild. Intervjuer för efterloppet. Man sänder loppen, vilket är en avatar som har samma tröja eller kit som man har i verkliga livet. Och sen så då kommentatorer med publiken som antingen kan följa med live om de har en loggat in på plattformen och sitter på en cykel ute på tävlingsbanan. Eller om de då sitter framför datorn och tittar på loppet när det sänds. Och det har varit en allt växande publik. Mycket tack för att det inte finns så mycket annan sport att titta på, så har det kommit in som en underhållningsvärde i vardagen. Och jag tror att det är något som kommer finnas kvar även när vi börjar komma att tävla ute IRL, så kommer nog det här fortfarande att framförallt bli en inomhussäsongsgrej som kommer att attrahera fans och publik under den perioden som vi inte kan tävla ute på de stora tävlingarna. Jag tror att tekniken kommer att bli jättespännande, för man kommer att utveckla någonting som gör att man kan kalibrera wattmätare mot varandra. Och det kommer för de som tillverkar wattmätare bli mycket, mycket mer intressant att just hitta ett verktyg som gör att man kan nollställa och kalibrera de här på ett mycket bättre sätt än vad man kan idag. Jag tror också att man kommer att skapa större tävlingar där vi sitter tillsammans, så att man fortfarande flyger kanske till en stor arena i London där man sitter då på cyklar av samma märke som är kalibrerade för start. Man väger in sig på samma våg och har en jättestor skärm då där alla ser varandra med publik, betting, öl etc. vid sidan om för publiken. Så jag tror att det kan bli en jättestor underhållningsgrej där man kommer närmare cyklisterna på ett helt annat sätt när man släpper iväg dem på en landsväg för att cykla 15 mil innan de kommer tillbaka. Så jag tror att det kommer bli en egen typ av disciplin och att den kommer att utvecklas tekniskt, vilket resten av cykelvärlden kommer ha enorm fördel av den utvecklingen som vi ska kunna använda i resten. Och det kan också bli en väldigt kul grej och också en fördel och en möjlighet att tjäna pengar för cyklister i att man hittar just en arena och en publiksport för cykeln. Just nu så håller jag på för fullt att förbereda mig inför Tempo SM, som faktiskt är en riktig tävling som kommer att köras ute i riktiga livet med riktiga cyklister. Det är 32 km som vi kör på en bana i Lekeryd utanför Jönköping. Jag har ju vunnit cykel SM tempoklassen då sista 3 åren, så jag har ju en liten tyngd på mina axlar där att försvara den titeln ytterligare ett år. Men det är ganska tufft i år, det är väldigt många tjejer som är hemma i Sverige som är cykelproffs som kanske annars hade varit ute och tävlat och inte haft möjlighet då att gå in för det här fullt. Nu sitter alla och har tråkigt och har inga tävlingar, så jag tror att väldigt många har gett det här en väldigt bra förberedelse och preparation då, att komma dit i god form. Jag tror att det kommer att sändas live, vi ska även försöka få ner SVT, så ni som vill
följa oss IRL nerifrån en riktig cykeltävling. Kanske den enda som händer i sommar, vi får se. Men det är dit som jag jobbar med just nu och ska försöka få kroppen att komma dit i så gott skick som möjligt. Stort tack för att ni lyssnade in på den här lilla sommarpratet och jag hoppas ni har det väldigt skönt ute på någon förhoppningsvis välförtjänt semester eller bara en lugn stund i hängmattan då och då. Vi lär ses igen till hösten. Hejdå!